Här har vi tillverkat en kamkedjekåpa till Koenigsegg. De började att producera sin motor ur en Ford-motor. Men sen Ford slutade tillverka den här motorn så har de fått problem att få tag på den här kåpan. Då vänder de sig till oss och vi idag gjuter ungefär 15 sådana här kåpor per år till dem. Till historien hör att när Koenigsegg skickade över underlaget så fanns inte deras emblem med här. Utan på eget bevåg så la vi in emblemet i gjutformen och Koenigsegg var väldigt nöjda när de såg det här. Kongsberg Maritim, de har idag en stol som heter K-Master-stolen. Det är en top of the line stol. De ska vara högst upp, ha verklig high-end produkt. De hade en leverantör av stöpegods som de inte var nöjd med och deras underleverantör då, Ale Design, träffade oss och se vad vi kan åstadkomma i stöperi. Och vi har levererat våra första stöp till Kongsberg. Vi har själv varit där och tittat på hur detaljerna ser ut och de är väldigt, väldigt nöjda med oss. Det är for finish and function.